Du tittar på Vakna med The Voice live i kanal 5 och på radio. Stockholms bästa hits nonstop. Men jag tänkte säga att hon är smart, den här Madonna alltså. Den här nya singeln heter Give Me All Your Lovin'. Och vilka gör hon den med? Nicki Minaj och MIA. Två supercoola brudar. Det, är bara, det går ju liksom inte misslyckas. Nej, ingen skulle kunna misslyckas och göra någonting med de två. Nej, och då tänkte jag bara så här, de har inte lagt upp låten än. Madonna har ju en YouTube-channel. Men man kan ändå få se en liten teaser här under samarbetet. Ska vi kolla och lyssna? Ja, please. Mm. I really like the bridge that you did before, but you need to replace the last line because we changed the line. Is it when the drum kicks in? Are you really doing that? Yeah, just cut. Och det där var liksom själva bakom filmen. Ja, det var ingen... bakom filmen, men det var lite kul. De stod och så här... Men musiken var inte... Nej, det tror jag inte. Nej. Det var lite kul. De stod där och dansade bakom MIA och... Are you really doing that? Men Super Bowl, det får man alltså hålla utkik efter nu då i helgen och se det här framträdet. Det är ju men, liksom det största man kan göra nästan som artist. Vet ni vad som är sjukt på Super Bowl också? Är att H&M gör reklam under halvtid. Alltså med Beckham underkläderna. Jag tror att det kostar 125 miljoner att göra reklam. Det är ganska stort ändå. Jag tycker tråkigt att det är Beckham som liksom frontar det här. Men det är ju för att han är ganska stor i USA. Ja. Och det är också en sån grej. Reklamfilmer under Super Bowl brukar ju också läggas mycket krut på vad det gäller rolighet och Ja, det är kul. Jag kan bara inte låta bli att störa mig på att Madonna hela tiden snappar upp de här som man själv tycker att man hittade lite grann, som är så fantastiskt bra. Så, men det är ju tecken på att hon har bra smak i alla fall. Ja, fast hon gör det ganska sent också. Ja, hon är sent på bollen, men det är hon ju alltid. Fast det, hon är bra. Ja. Hon var snabb men ändå sen. Jag fick ett hopp. Skitsamma. Leone, fortsätt hiss eller diss. Ja, jag tänkte faktiskt snacka om en serie som jag har längtat väldigt mycket efter. Den heter The River och har premiär nästa vecka på kanal 5. Det som är coolt med den här är att den är bara 2 dagar senare än man har premiär i USA. Det var 2 dagar efter. Och då handlar det alltså om en upptäcktsresande som är väldigt populär tv-man i USA. Och inte på riktigt alltså, bara fiktivt. Och han försvinner i Amazonas och så ska familjen dra dit och leta efter honom. Och då vill jag också säga att det här är också de som har gjort paranormal... Jag kan inte säga paranormal det. Activity. Paranormal. Paranormal. Det är läskiga grejer. Så ni förstår känslan lite här. Ja, och Steven Spielberg är även med på ett hörn. Men vi kollar lite på trailern. That was from inside. Well, it's shut from all the way around. Why would somebody do that? Sånt där blir jag galen på. Alltså. Jag förstår att det är vidrigt. Ja, oerhört vidrigt. Jag älskar det här. Och det är en serie då? Det är en serie. Ja, och sen börjar på torsdag. Du tittar på Vakna med The Voice. Live i kanal 5 och på radio. Stockholms bästa hits nonstop.